Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag också magnetfiska lite i tanken. Och jag har tagit mig ner till Fyrisån och hittat två broar här som jag tänkte köra vid. En är en järnvägsbro som tåget går förbi. Och den här bakom mig är en gång- och cykelbro. Jag har aldrig varit här förut, så jag hoppas på att hitta någonting spännande. Jag skulle bara filma hur det ser ut här innan jag kör igång. Det var härifrån jag gick ner och sen är detta själva gång- och cykelbron över ån. Och sen här på andra sidan så har vi järnvägsbron. Och den går förbi här och bort dit. Här är min cykel. Jag tror att det har varit folk här och magnetfiskat innan. Här är någon som har fått upp en cykel och någon väska eller någonting och ett stängsel och ja, lite blandat, så att jag får se vad jag kan få upp för någonting. Här kommer jag mest kasta eftersom det finns inte så mycket att dutta. Jag har ingenting på nu heller, men det ser ut som att det ligger ett batteri eller någonting här. Se om jag kan få upp det. Japp, det var det. Jo. Ett batteri. Och sen någon liten metallgrej. Ska vi se, jag tar en platta. Jag lägger det här så länge. Det jag får upp. Ska vi se, jag har någonting på. Något rött. Vad kan det här vara? Osäker. Blev intresserad av att du... Ja, nej jag fick... Har du fått något speciellt? Inte idag, jag har bara fått ett batteri och den där lilla grejen där. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Jag har en sån där, men inte ja. Så där stark. Som nej. Nej, jag började med den ganska lätt och sen har jag köpt större och större. Ja, hur många kilo tar den här? 500. Hur mycket? 500. Nej. Jo. Ja, det är bra. Vad är det här för någonting då? Osäker, det får jag nog kolla upp. Jag får lägga den här så länge. Känns som att det... Nej, jag vet inte. Jättekonstigt. Det ska jag kolla upp. Jag skulle verkligen behöva köpa ett par vattentåliga handskar, känner jag. Det droppar ju från bron också. Klickade på någonting, hörde jag på en gång. Det bara sa klick. Vad är det här då? Oj, det var en hel del grejer. Någon metallring av något slag. Lite löv, det behöver jag inte ha med mig. Men vad är det här för någonting? Ska jag bara gå bort hit så man ser lite bättre. Lite mörkt under bron.
Det här fick jag upp. Jag vet inte vad det är för någonting. Och sen någon spik eller något. Det är att inte jag fastnar i bron för den är helt metall, helt i metall. Så det hade ju varit lite dumt. Jag tänker inte gå ut i vattnet. Någonting har jag på, men jag vet inte vad det är för någonting. Vad är det här då? Oj. Något gammalt. Ja, du. Bra fråga. Ingen aning vad det här är för någonting. Oh, det är så kallt om händerna. Fy, vad det är kallt. Oh, en stor bult. Jag fick jag tag i, oj. Det var med en rejäl skruv. Kolla den här ni. Den var inte liten. Jo, någonting tungt har jag på. Vad kan det här vara för någonting? En duschslang. Och till sån här gigantisk spik. En skruv heter det kanske. Ni till och med sönder. Till. Stor. Och sen ser det ut som att det är en duschslang här. Magnetfiskar. Nej, ja. Ja. Då kan man fynda, ja. Ja, allt möjligt. En dusch. Inte vilka fiskar är magnetiska. Ja. Nej, jag har inte fått upp det där. Det är nog någon annan. Men jag har inte varit här så länge. Jag har fått upp lite gamla spikar till bron. Och lite blandat. Kul! Vilka ja. Fynda kanske? Ja, man vet aldrig. Ja. Någonting mer på. Vad är det här då? Vad kan det här vara? Oj, jag hade visst någonting mer. Här har vi någon metallbit av något slag. Och den här kommer ju bli rolig att få när det gick ganska lätt. Måste det vara någon skruv eller lock eller jag vet inte riktigt. Väger liksom inget. Lite fiskelina också ser jag nu. Är det någon krok? Nej, men det är en liten vikt på. Jag vet inte om det är. Det känns som att det sitter fast någonting. Men jag vet inte. Någonting har jag, vet inte vad. Men det lär ju märkas. Oj, ett gammalt cykellås. Eller gammalt, det kan vara inte ens är gammalt. Utan ett cykellås. Nej, det där såg inte så gammalt ut. Och någon annan liten bit. Så jag ska få loss det här då. På bästa sätt. Så. Det här var inte så gammalt. Man ser till och med vad det står. Basta Basic. Ser avknipsat ut. Så det kanske är till den där cykeln som står där borta.
som någon annan har hittat innan mig. Kan vara. Men det känns som att det är någonting mer här borta, så fundera på om det kanske är någon cykel här. Det blir så kallt om händerna bara. Hur länge har jag? Jag har bara fiskat i knappt en timme. Det känns inte som att jag fastnade i någonting nu. Men det vet man aldrig. Jag kan nog sitta på någonting ändå. Japp, någonting sitter på. Ser ut som taggtråd. Jag vet inte om ni ser taggarna. Svårt att få fokus. Nu har jag någonting tungt på. Jag tror fan att det är en del till en cykel. Det ser ut som en ram till en cykel. Hitta en cykel. En cykel i cykeln. Om den bara vill fastna. Första gången jag hittar en cykel. Eller cykel och cykel. En ram till en cykel skulle man kunna kalla det för. Den här har nog legat inne länge du. Det var väl inte något nytt. Jag vet inte ens vad det är för någon. Nice. Första cykeln jag hittar. Jag sa det till Ida igår att imorgon så ska jag hitta en cykel. Nu är detta bara delar, eller själva ramen, men ändå. Inte fyskam. Nice. Någonting litet har jag på. Känns som sticker ut. Det var bara någon liten metallbit. Det bubblar. Så jag kanske har fått med mig någonting. Ser inte ut som det kanske. En peng. Vad är det för en liten peng? Och hur fasen ska jag få av den då? Så. Vad är det för något? En krona. Det känns som att jag har någonting på. För det känns tyngre. Någonting ser ut som att jag har ändå. Jo, någonting har jag. Någon ring av något slag. Jag skulle gå bort och kolla vad det här repet är för någonting. Det ser ju lite konstigt ut. Nej, det var bara ett rep. Jag vill inte ligga här och skräpa. Ska vi se, nu har jag någonting på, känns det som. Yes. Det är en gammal, eller två, ja, titta, två stycken gamla järnvägsspikar. Jag tror det heter det. De som jag kollar på från USA säger railroad spikes, så jag antar väl att det är det. Två stycken. Nice. Och det här var bara geggamoja. Jag funderar på om jag ska värma upp mina händer lite. Och sen kasta lite mer under den andra bron. Enligt vädret så skulle det inte regna idag. Just nu så både började blåsa jättemycket. Och det regnar och haglar. Så jag tänkte bara köra några snabba kast här under den här bron. Och sen ska jag komma tillbaka hit en annan dag. Fick någonting på första kastet. Men det här är ju också en sån här.
Är det någon som vet vad det här är för någonting? Det var nära bron. Men den här kanske är i trä. Ja, det är den. Har jag någonting på nu då? Två spikar. Ser ut som. Jag tror jag kör hitåt istället. Det känns som att det var lite trångt där under. Jag tror det är lättare om man ställer sig på bron någon dag och kör. Någonting har jag på för det känns tyngre, men det vet jag inte. Jo, hård då. En stor bult eller skruv. Någonting ser ut som att man sitter på. Jag ska se vad det är för någonting. Ingen aning. Någon metallbit av något slag. Det blev ett dåligt kast. Ja, ja. Någonting har jag på. Det känns väldigt tungt. Jag ser vad det är för någonting. Oj, det här ser ut som en gammal skruv eller spik som har rostat. Så då har jag fiskat klart. Det är jättekallt och jag fryser jättemycket om händerna. Jag samlade ihop allting i en påse förutom cykelramen för att jag får inte plats med den på cykeln tyvärr. Jag har ställt den här vid den andra cykeln så jag hoppas att någon kommer att plocka upp den. Annars får jag ta den nästa gång jag är här och fiskar för jag tänkte komma tillbaka. Och se om jag kan komma över på andra sidan på något sätt. Jag kollar upp vad de där små grejerna var och det är typ såna här små syre eller så här typ gaspatroner som man har till typ såna här när man sprayar grädde och skummar saker, jag vet inte vad det heter, syrepatroner typ. Så det var det, så det var inget allvarligt. Jag tänkte först om det fanns någon ammunition eller någon liten typ granataktigt som såg ut så, men det var det inte. Så jag ska packa ihop och börja cykla hem och värma upp mig, ta en dusch. Men tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag hoppas att ni har hört mig fast det har blåst en del. Tack förresten för alla som tittat på mina videos. Det betyder jättemycket. Hoppas ni gillar det ni ser. Ta hand om er. Så ses vi i nästa video. Hejdå!